att växla ut även i Hockeyallsvenskan. Då kör vi då. Det är Björklöven i grönt och gult. Det är Djurgården i sina vitblå bortaställ. Och här har ni då. Tycker jag den senaste matchen han gjorde en gedigen insats där. Han fick högre upp i hierarkin. Lös puck för Possler i studsrup. Kevin Karlsson. Öppet mål för Malte Sjögren. Tung Jakob Olofsson pratade om han. Han gjorde en bra insats senast. Men nej, fortfarande. Hull och buller slår lite. Sen den där passningen och det skuttet. Klasen här framme. Får med sig också Linus Eriksson, kan släppa den till Victor Nilsson. Victor Nilsson, där kommer 1-1. Djurgården kvitterar, snabb replik. Går då för att försöka få till den där spelvändningen från deras sida istället. Här kollar Klasen, hur klar. Sen blir helt ren där inne. Hade inte insidan. Den där passningen är ju helt galen. Och det är 2-1 i Djurgården. Axel Andersson. Vilken macka av Linus Klasen. Stukos får känna på Victor Nilsson där som käkar lite taggtråd innan den här matchen. Pooley in framför målet. Där står Miles Powell för 2-2. Otroligt underhållande att se på. Kolla den här backchecken från Victor Nilsson först. Sen sprätter man iväg pucken. Det här försvarsspelet vill vi inte heller se ligga på. På vänstersidan. När Klasen kan ställa upp då. Ytterell sätter den och gör det 3 sekunder innan den första utvisningen går ut. Fortsätter att producera för Djurgården. Vi ser hur snabbt det går också. Upp till Klasen, sen flyttar pucken snabbt ner. Över centralin, sen smäller han dit den där Ytterell. Sida Björklöver försöker vända snabbt med Malte Sjögren där framme. Rensfält, 2-1, har med sig Brodin. Brodin här borta och det är 4-2 Djurgården. Man ser den här spelvändningen, bra passning där. Bra Hammarlund att hänga med. Ser vi ut där. Hur Manning kommer ut alldeles för långt där. Som gör att det öppnar upp sig för Rensfält. Och vilken yta det finns där borta. Och det är 5-2. Det är återigen första kedjan. Ja, det finns ute till vänster. Skott och retur. Öppet mål och det är 3-5 i matchen. Nick Kjellke. Sätter den pressen först där. Poster är först på den här pucken och med sig Wiklund inne i mitten. Och där kommer också reduceringen! Utskjuten från en kanon här på kanten. Värre driver bakom. Ytterell. Sen måste man titta upp bakom ryggen. Passningen bakom. Daniel Brodin kan då sätta den här till 6-4. Daniel Brodin, 2-0-skytt i matchen. Pucken studsar hela vägen ner i Björklövenzonen. Men det är en... Kommer aldrig behöva göras den där teckningen för matchen är slut. Djurgården vinner 6-4, håller undan.